Hej och välkomna ut till Eriksberg och JM:s pågående bostadsprojekt här ute i området. BRF Kronjuvelen består av totalt 176 lägenheter i varierande storlekar från 1 till 5 rum och kök. Du kan se alla de tillgängliga lägenheterna genom att gå in på projektets hemsida via jm.se/kronjuvelen. Idag befinner vi oss i visningslägenheten för Kronjuvelen. Det är en trea på 77 kvadratmeter som man har jobbat lite extra snabbt för att kunna visa vilka fina bostäder det här kommer bli. Den här lägenheten ligger på 9:e våningen och vi håller regelbundna visningar här för att man ska få en känsla för projektet och hur det ser ut. Bland annat kan man notera den högre takhöjden på 2,60 och även fönsterhöjden. Man har en bröstningshöjd på 55 cm här, vilket innebär att fönstren går lite längre ner än man normalt sett kanske är van vid. Vilket bidrar till det härliga ljusinsläppet som vi känner i lägenheten. Nu befinner vi oss i visningsbostadens kök. Köket kommer från leverantören Ballingslöv och alla vitvarorna är från Bosch och Siemens. Som ni ser så är det ett väldigt stilrent kök med luckor i vitt och en bänkskiva i grå laminat som även går upp en bit på väggen och utgör stänkskyddet. Lägenheten kommer såklart fullutrustad med allt det som man kan tänkas behöva. Diskmaskiner bland annat integrerar bakom den här köksluckan. Och man har självklart varmluftsugn, mikro, induktionshäll och allt annat som man kan tänkas behöva för sin matlagning. Nu befinner vi oss i bostadens lite större sovrum på 14 kvadratmeter. Här finns gott om plats för en dubbelsäng med tillhörande sängbord. Det gör det även i många av de andra lägenhetstyperna. Det som är signifikant för just JM också är att man bygger väldigt god förvaring. För att i den här bostaden har man till exempel en väldigt stor skjutdörrsgarderob här precis till höger om oss där man får plats med alla sina kläder. Och det är i kombination till den övriga förvaringen som finns både i hallen och i det lite mindre sovrummet för den här bostaden. Bostädernas badrum är väldigt stilrena med vita stora kakelplattor på väggarna och gråa klinkerplattor på golvet. Utrustningen består av det man kan förvänta sig. Det är en dusch med glasdörrar och takduscharmatur. Det finns en kommod med tillhörande spegelskåp och varje lägenhet har även egen tvätt- och torkmöjlighet. Antingen i form av en kombinerad maskin eller som i den här lite större bostaden en separat tvättmaskin och torktumlare. Ovanför detta finns också en bänkskiva och skåp upp på väggen för förvaring. I taket sitter det sedan dimbara spotlights i alla lägenheter i Kronjuvelen. Bostadens hall, likt de andra bostäderna i Kronjuvelen, bjuder på väldigt god förvaringsmöjlighet. Så att i hallen har man då en inbyggd skjutdörrsgarderob med spegeldörrar. Inne i den här sitter sedan också ett ELFA-system som man lätt kan bygga om för att passa de individuella behoven. Och i komplement till den här förvaringen så har varje bostad även ett eget förråd nere på källarplanet. Och likt badrummet så har vi även här då infällda spotlights i tak på dimmer. Balkongerna i Kronjuvelen är allihopa inglasade och de är dessutom klädda med trä på insidan för en lite mjukare och varmare känsla. Man har även eluttag och belysning på varje balkong. Och för de bostäderna som inte har en privat balkong så har man alltid tillgång till föreningens gemensamma takterrass uppe på våning 25 där det bjuds på panoramavy av hela Göteborg. Tack för att du har tittat på den här filmen angående bostäderna som JM bygger ute på Eriksberg. Jag heter Adam Andreasson och jag är en av de ansvariga fastighetsmäklarna för det här projektet. Så skulle du vara intresserad av att veta mer eller komma på en visning så hör du bara av dig till mig.